Lyssna inte på det här när de kommer ut. Lyssna på en imorgon när ni sätter er och äter frukost. Så känner ni er i sammål. Dina Augustsson och du lyssnar på Hipspodden. Yes, välkommen till Hipspodden allihopa. Frukostpodden, Mackan. Vi är tillbaka. Jag skulle ha en vän med Niklas. Kanon. Lite ägg, lite leverpastej, lite saltgurka. Vad får du säga fram saltgurka? Vem heter saltgurka? Till leverpastej. Nej. Jo. Nej. Det gör nog 80% av dem som äter leverpastej. 80? Ja, det ska du vara. Vågar styrigt det alltså. Jag skulle kunna tänka mig att 4 av 5 som äter leverpastej på mackan har nog har eller har testat. Vi hör vad Boris tycker om det. Boris svar. Yes. Avsnitt 62. Vi tuffar på vidare. Det är bara du och jag idag också. Ja. Och vi kommer prata lite lite seriespel. Det blir inte så jävla mycket avstickare idag, tror jag. Nej, vi kommer lägga mycket krut på derbyt då. Yes. Det är ju Arvika på fredag för oss. Precis. Men vi har spelat i helgen. Det är onsdag idag. Tyvärr. Folk kommer vara griniga för att vi inte har släppt det här tidigare. Men vi har fan, vi har svårt att hitta rutiner som gör att podden kommer ut samma dag. Dessutom har jag varit på Värmlandsläger nu 2 dagar i rad. Så vi är väl två väldigt upptagna män. Ja, precis. Skulle jag påstå. Det har varit svårt att få upp det, men det kommer en... Det kommer en podd i veckan i alla fall. Det får ni fan nöja med tills vidare. Idioter. Du är inte på att lyssna, Jack. Nej. Vi har spelat här igen. Spelar lördags, Per Ols borta. Mm. Tankar, känslor. Vi blir väl... Jag vet inte. Det känns som vi skulle vinna, men vi vinner inte ändå. Vi spelar 7-7, sen... inget mål i sadden. Nej, ja, men jag tycker inte vi spelar speciellt... Vi spelar inte skitbra, men vi spelar varken skitdåligt heller. Känns lite så här mitt emellan allting. Vi får ju inte in baller då. Vi har ju något riktigt drömläge där i de sist 5 minuter av matchen där vi ska avgöra. Och även i sadden där ballen bara inte vill in. Den stolpsträffar och ränningar på mållinjer och klubbskraft och bla bla. Så det kändes inte som våran dag helt enkelt. Och som du sa det, att det är väl... När det inte funkar så får man väl vara glad att det händer på bortaplan om man får med sig in poäng. Ja, för vi får ändå med oss en pinne. Vi släpper ingen poäng i sadden. Det är trots allt en bortamatch mot en nykomling som inte hade stenkoll på sen tidigare. Sen får man ju tycka... Jag tycker att Peros gör det jävligt bra. Mm. Alltså med deras... Ja, jag resurser. Tycker inte att det är ett lag som nödvändigtvis kommer vara med i botten. Jag tror det, jo, alltså det tror jag faktiskt att det kommer vara på grund av att jag ser inte... Det är ju ett lag som kan förstöra för lag som är duktig med ball kanske och vill ha mycket ball. Men det är ju så jäkla få lag i den här serien som vill ha mycket ball. Mm. Men jag ser inte hur deras taktiska kan fungera så jäkla bra mot kanske Köping till exempel. Eller det kanske åker ut stryp mot Tillberga eller... Eller Tjura, eller Kumla. Är du med på vad jag menar? Ja, du kan ha rätt i att de har ju faktiskt än så länge varken mött Sura eller Köping. De har inte mött Nyfors. De har inte mött Tillberga. Nej. Som kommer vilja kontra. Så där har de potentiellt sett jävligt tuffa matcher. Sen har de Kumla som också kommer vilja föra spela lite mer. Så ja, där kan du ha en bra poäng. Tack. Men jag tänker ändå att de har ändå visat sig bättre, tycker jag, än Tillberga, än Nyfors, än Lässjö. Absolut. Så jag vet inte om jag speciellt tycker Tillberga. Att de kommer liksom hamna så långt ner i tabellen så att de ska åka ut. Nej, det tycker inte jag. De förtjänar ju inte att 7, men det gjorde ju inte Sala i fjol heller. De förtjänar ju inte heller att 7. Nej, i fjol förtjänar nästan inget lag att 7. Nej. Ja, vi gör en liten mellanmjölksmatch helt enkelt. Och det känns som att det är ingen man vill ta med sig egentligen. Vi har haft 3 ganska liknande matcher där vi har fått haft mycket boll och mot lag som har kontra på sig.
På de tre matcherna har vi tagit 7 poäng. Där kan jag känna att jag är hyfsat nöjd med. Ja, men absolut ingen katastrof. Nej, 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 absolut inte. Övriga matcher i serien den här veckan har varit Sura Lesjö 5-4. Är Lesjö förvånansvärt nära? Nej, jag tycker väl att Lesjö, det här är väl någon match de ska kanske knip 3 poäng kanske. För de måste ju ta några, alltså det räcker inte för Lesjö om de ska vinna bara mot de konkurrenterna som är där nere och kanske lyckas vinna ett derby. Det måste ju vinna mot såna lag som Sura kanske då och då, ja, Köping. Och även knipa någon borta seger. Ja, men exakt. Lesjö vinner dock tredje perioden. Okej. Okay. I ren frustration ilska, efter att vi nämnde det förra veckan. Ja. Allt händer på grund av Hibs-podden, ni vet. 2-1. Ja, okej. Okay. De vinner med Johan Nordström i 5-4 med 24 sekunder kvar det. Ja, ju senare mål desto starkare är det inte så. Ja, det är sant det. Jag tror det var ren ilska ifrån Nordström. Det var ren tipspodden hat var det. Ja. Ja, det är lite oväntat. Men Sura är ju inte lag heller som är bäst i tredje perioden. Det kan väl ingen påstå. Sura är grymt bra tränare. Ja, det vet fan. Jag vet inte det. Men... ja, i alla fall. Lillån Köping 10-9. Jävla målrik match du. Mm. Och här... ja... vad ska jag säga? Det är ju inte oväntat, men jag tycker ändå på något vis att det... jag tror att Köping skulle tråka ut Lillån på samma sätt som de tråkar ut Skoghall och så som de gör mot lag som älskar att spela med ball. Mm-hmm. Men Lillån lyckas ju lösa det med att ha en jävla utdelning. Det var där de mer handlade. Jag kan känna så här att antingen så har Köping bytt spelsätt eller så gör man en riktigt, riktigt dålig genomförd match. Ja, för känns det ju inte Köping att spela 10-9, eller hur? Då skulle ju vara tajta och kontra. Ja. Då får man inte släppa in 10 mål. Nej. Det var lite oväntat mycket mål. Men det är kul då. För den delen. Apropå Lillon, de hade tappat Marcus Persson va, till Nora. Kan det stämma? Inte en aning. Ja, jag tror de hade något. Någon spelartrapp som de nämnde här. Men... ja... bra gjort oavsett att kunna göra så pass många mål mot Köping. Oh ja. Det får man väl lyfta fram. Lockerud Skoa och det här derbyt. Ah, nej, halvderbyt. Miniderbyt. Kom igen. Ja, okej. Okay. Jo, men lite speciellt här ibland. Kom igen. Ja, lite speciellt. Tack. Absolut. Tack. Men... ja, jag var lite för snabb med att säga derby. Ja, Hampus, Karl, det är några spelare som har varit. Ja, i diverse klubbar. 5-7. Skoghallvinst. Yes. Du var där och kollade. Den var jag faktiskt så. Därför du kör hårt på. Lockerud var väl nära på att vara nära. Nej, men lite så känns det. Skoghall var... alltså Lockerud hade en hel del bra chans, men Skoghall var... de var tyngre, de var mer cyniska, de var äldre, de var mer rutinerade. Det syntes i närkampsspel att de är lite tyngre än övriga lag, det märktes i avslutssituationer, att de har ett jävla självförtroende när man vågar till exempel. En spelare i ett annat lag skulle bara trampa iväg med bollen och är det inte ett bra skottläge då blir man lite stressad och vet inte vad man ska göra med bollen. Mm. Skoghallspelarna har lätt att utföra både plan A och B eller oavsett vad det skulle vara beroende på hur bra täcket ligger och sådär. Så här framförallt är vågspelet jävligt bra. Det jag tycker att Lockerud lyckas jävligt bra med, det är att man stänger bågningarna från högerkanten för Skoghall, alltså Lockeruds vänsterkant, så att de kan inte trampa in i banan där. Däremot så blir det en del backskott, det blir en del andra situationer där Skoghall har... jag antar att Lockerud spelar en 2-2-1 då? Nej. Nej. De spelar 2-2. En hel del. Okej. Okay. Visst, stupet innan sådär, men de har ju spelat en del med center. Ja, okej. Okay. Nej, men Skoghall snäpper vassare. Sen var det en hel del känslor och sådär också, det blev en del utvisningar. Och jag måste ju säga... nu vet jag att ni känner varandra, han har spelat här. David. Men David Karlsson, för i helvete. Nu har jag inte kollat upp det i detalj, men jag vet att det är minst hans tredje utvisning bara i år i powerplay han drar på sig. Ja, han drar på sig 2 stycken den här matchen. Mm. En då Andreas Henriksson sitter utvisad för Skoghall. Mm, en tvåa. Då är det en tvåa för otillåten trängning. Och sen drar han på sig en femma. En minut in. Nej, inte ens det. 30 sekunder in i nästa PP. Och nu sitter inte jag och bedömer om det är
ett bra beslut, alltså ett riktigt beslut och ge dem en femma eller inte. Men han sätter sig själv i de situationerna varenda jävla gång. Ja, det är ju tufft om man inte får spela klart något PP och om man får spela boxplay. Men ja, sån är David. Det går fort fram och tillbaka. Ja, det var. Och det är ju sånt som gör att då kommer du inte rubba seriefavoriterna eller liksom serieledarna. Nej, det blir ju tuffare i alla fall. Det är klart att det blir. För man måste ju, är det så att man har, är det så att man möter någonting som är väldigt mycket vassare på vissa punkter, då måste man ju kompensera det genom att vara bättre på andra saker. Mm. Som att till exempel spela jävligt disciplinerat. Och det gör man ju i många andra delar av spelet, men det här, det håller ju inte. Du kan ju inte förlora en powerplay-match. Skohall gör ju två mål på den här femman. Mm. Lockerud gör visserligen också ett i boxplay, ja, tror jag. Men ändå. Man sätter sig själv i för jävla dumma situationer. Apropå Lockerud, Isak Stöckel, U19. Ja, just det. Utöja, snyggt. Grattis Isak, grattis, som kanske lyssnar på podden, jag har ingen aning. Det gör han lätt att han gör. Grattis Lockerud. Ja, det får man väl säga. Som fostrat en U19-spelare till, eller jag vet inte hur det har sett ut tidigare. Nej, jag har noll inte koll. En aning. Tidigare har man säkert gjort det. Men jävligt roligt i alla fall. Kul för serien också med så mycket profiler som möjligt. Var det irriterat efter matchen i Lockerud? Ja, det var irriterat. Okej. Okay. Det var någon målfirande eller någonting. Så jag lägger ingen värdering i det. Jag känner alla inblandade, så jag tänker inte gegga ner mig där. Jag fick se en ganska bra innebandymatch. Ja, det är gött. Och jag fick hälsa på det. Är kul att få göra det ibland när du tränar för så dåligt lag. Ja, fast det känns inte riktigt som att jag kollar på innebandymatcher när jag är. Nej, sen. Sen är det kul att vara där, för man får hälsa på en del folk som man känner och så här, både ner på banan efteråt då, och runt omkring. Gillar du att hälsa ner i Lockerud? Ja, men det är mycket. Mycket folk som hälsar, som man inte, ja, som man inte vet, liksom, man kan inte gripa vilka det är ordentligt, och så blir man så här lite jobbigt när någon kommer och säger hej. Jocke Magnusson till exempel, Lockeruds ordförande. Han hade stressat innan, han hade säkert varit i Detroit eller Abu Dhabi eller någonting nyligen och smitt in i hallen med helt sömndruckna ögon. Det är en väldigt hälsbar person. Ja. Janne Stöcker. Han hälsar. Arg dock. Alltid arg. alltså, det är ju lätt att hålla sig för skratt visserligen då, för Janne när David Karlsson precis har bombat två på sig sin sjätte och sjunde minut utvisning i PP. Han skrattar sig inte ha mynt då. Nej, men det är mycket trevligt folk i Lockerud. Och så har vi ju Tim, vi har Larsa, alltså Carl och David och Micke och alla som vi känner på plan också efteråt. Och Alex Hellqvist och det gänget i skolan. Chefstränare som ni hade skrivit in. Ja, det var känsligt kanske. Ja. Men rolig pik från Lockeruds sida. Ja. Jag älskar det ju. Ja, det är kul. Ja, för de som inte vet det, så Lockerud hade ju skrivit Charlie Tennis, chefstränare. Och Anders Hägglund, assisterande tränare i matchbladet. Mm. Och det uppskattades väl kanske inte från skolans håll. Och det är väl tvärtom. Ja, det är tvärtom. Alexander Hellqvist, som han ju heter, assisterande tränare. Ja, vi går vidare då. Nyfors Arvika 5-8 Arvika. Apropå inte gegga ner sig, så går vi vidare. Ja, exakt. 5-8 Arvika seger. Ja, jävlar vad ointressant den matchen känns, förutom att Arvika fick vinna. Ja. Och fick komma igång lite grann. Kul för det. Vi har den till helgen. Smällade. Tillberga Kumla, det här är intressant. Hur fan kan Tillberga vinna 8-7 mot Kumla? Det här är ju seriemångens absolut mest. Ja, jag skulle påstå att det är den största skrämmen i år. Genom tiderna. Nej, men vad fan. Ja, men jag slog inte Åmål sura i fjol. Ja, det gjorde det. Hjälpte alltså som fan. Nej, men hej, kom och hjälp mig. Vilken jävla underskattning, eller vilken dålig dag från Kumlas sida. Ja. Men det roliga är att det står ju 5-5 inför sista. Och Kumla har precis bränt ett PP, så man bör ju vara liksom uppe i varv, och man kan ju inte bli helt tagna på sängen. Nej, och Kumla gör ju faktiskt 5-6 0-37 in i period 3. Mm. Och då tror man kanske att det nu trampar det iväg. Jo, men de har ju tagit ledningen med 5-3 även i andra perioden, och Tillberg kommer tillbaka. Ja. Nej, det var
Det, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Tillbär det... kanske på gång nu. De kanske går mot playoff nu. Nu går tåget. Ja, jo, visserligen. Det gjorde ju samma sak i fjol. Så. Vem vet, vem vet. Men det, jag tycker det är väldigt konstigt i alla fall med tanke på vad löst det såg ut mot oss. Och vad bra Kumla har gått. Ja, i alla fall. Ska vi gratta in oss i en intressant match? Vad pratar vi om då? Derbyt. Eller ska vi vänta på den? Vad vill du? Ja. Vad ser du ut i körschemat? Jag tänkte vi kunde bränna av de matcher som har spelats först och sen så blickar vi framåt. Ska vi börja med Karlstad här idag eller? Nej, vi gör så. Vi håller oss i Hibs. U-laget har spelat. Ja, okay. Mot Sunne hemma. Just det. Just det. Ja. Stryk. Ja. Men vad fan blev det till slut? Ja, det blev inte så jävla stora siffror faktiskt. För Sunne är ett relativt bra lag i trean. Ja, det är det. Men nu... Men fan, jag tror jag har fel omgång framme. Alltså det blev stryk med 7-9. Mm. Men nu står de upp jävligt bra ur laget. Och ja, det gör det. Kan man nämna det här? Hade Victor i mål. Ja. Och Tim Strömgren var med från A-laget här. Mm. Ja, vi har väl en halv A-lagsfam kan man väl säga. Alltså. Sen hade vi även med Sander och Axel och Elle. Det är ju ett par stycken som... Det är som står och väger med alla. Som oftast inte med A-truppen. Men dessutom hade vi med Victor och Tim. Som skulle få lite extra matchträning. Står upp bra. Dock så som jag förstår så rent plus minus mässigt så är det väl faktiskt våra yngre grabbar som står upp absolut bäst. Ja. Och gör absolut bäst match. Och det kan man ju se från bägge håll såklart. Lite väckarklocka kanske för de som ska upp och känna på att spela med seniorer. Att man behöver först och främst ta vara på chanser och spela säkert, stabilt och solidt i trean. Men jävligt kul att de yngre spelarna visar framfötterna. Absolut. Nu ska vi gå in för grötet på det här. Men det kändes som i den... Vad ska man säga, den halva A-lagsfemma då, som vi har ändå det som aspirerar på A-lagsplatser. Så det var lite för mycket att man vill spela ut. Ja, det och blev så, lite hugg under armen. Ja, verkligen. Och för tok offensivt. Det var liksom flera gånger du stod med femman nästan. Ja, trampa upp med back på kasse och så ska du ha överlapp och något dropp bakom rygg. Och så kontor sönder med 4-1 och 3-1 mot dem hela tiden. Mm. Och det... Ja, det var... Det var inte så att det spelade så jävla dåligt, men det var ju att det var så jäkla överkreativ. Det kan ju bli så ibland. Man... Känner du igen där någonting i mackan från hur din femma spelar? Ja, jo, men det gör man ju. Absolut. Och då gäller det att man har en jävla utdelning framåt. Ja, men exakt. Visst, det är ju svimbra när det väl funkar. Det är inget snabbt om det. Men när man har en sån där dag då det inte riktigt stämmer, då är det bra att bara falla tillbaka lite grann och spela lite safe. Ja, och man kan vara så tråkig som att okej, om det inte stämmer, börja med sarg upp, förlänga hörn, få ner bollen och spela lite djupt en stund. Exakt. Men ja, lite att jobba på det, men jävligt kul att det... Att de yngre kliver fram och ställer. Ja, gud ja. Får man säga. Jag har inte spelat någonting. Nej. Men spelar nu på söndag. Det gör vi. Igen. Efter ett litet uppehåll igen. Mm. Örebro hemma. Hemma. Ska bli jävligt roligt. Det ska det bli. De matcherna mot Örebro-lagen har ju varit bra också de sista åren. Ja, vet du fan. Sen när du säger det sista året, men... Nej, men det brukar bli bra matcher. Ja, men det brukar det absolut. Däremot, ett lag som har spelat och som har vunnit... Det är HIF. Det är HIF. Fy fan vad skönt. Ja, det var jävligt viktigt. Ja, jo, men framförallt nu lagom till höstlovet. Att man fick vinna det sista man gjorde innan man gick på en veckas lov. Ja, det är klart. Alla de här unga tjejerna som går på innebandygymnasiet. Att de får komma hem med lite lugn och ro i ryggen och att de inte är stressade. Och liksom sitter och grubblar hemma på kammaren i två veckor inför nästa match har förlust i ryggen. Det är ett ord att hej för Thomas. På kammaren. Grubblar hemma på kammaren. Så där har han så. Ja, det stämmer att det är använder mycket. Där har du blivit smittad. En match med relativt mycket utvisningar. Hagfors Nykvarn 4-1. Stabil defensiv. Ja. Jenny Axelsson tillbaka på riktigt. Men alltså, stabil defensiv, det tycker jag har haft genomgående hela säsongen. Det är ju inget. Det är ju ingen gång det har ju faktiskt släppt in mindre mål i snitt i år än vad det gjort i fjol på de fem första matcherna. Mm.
Men sett till hur laget har balanserat, och de har inte gjort speciellt mycket. Nej, exakt, det är ju det som är. Det är ju mer produktionen framåt då, kontra hur hur det har sett ut bakåt. Det jag kan hålla med om är att de har en målskillnad på plus minus noll, trots att de ligger åtta. Så att det är ju inte uselt på något sätt. Absolut inte. Nej. Det är ju snarare att jag kan tycka att de gör för lite mål. Och framförallt återigen då, så är det ju det är bara två spelare som har levererat ordentligt framåt. Och det är ju Amanda och Tilda. Du menar Björn? Ja, precis. Tilda har ju något sinnessjukt facit nu faktiskt. Det får man ju faktiskt säga. 12 plus 0. När gör du först assister då? Tror du? I årskurs 3. Ja. Nej, men jag är bara så jävla glad för tjejernas skull att de får vinna och att de får det i ryggen, att de känner att men visst, vi har spelat bra, men nu får vi även lite utdelning i poängkolumnen. Ja, exakt. För det är de värda. Och så är det jävligt tajt i botten. Jag menar, Lillån är 10 på 3 poäng. Sen är Nykvarn 4 på 7 poäng. Ja, det är klart. Det är jävligt tajt. Det går ju fort öppet nu om ni ska vinna i matchen. De ligger 8 Hagfors och har 3 lag framför sig på 6 poäng. Ja. Och så lockar du Skoghall och Köping har 6 poäng allihop. Mm. Så när man väl börjar vinna så kommer det gå fort. Och där HF med så lockar du till här, ja faktiskt. Just det, de spelar på lördag. Lördag hemma klockan 2. Då får folk ta sig ner till hallen. Lördag hemma klockan 2. Till hallen. Och... klockan 2. Hur ska jag förhandla mig till det då? Vadå då? Är du fast på lördag? Jag har trädgårdsarbete att göra här igen. Ja, just det. Du är en sån där händig man. Det får bli söndag möra innan våra match. Och du är munkfars händig, Niklas. Tar ni inte an för det vad det är. Det var vi munkfarsingar som förstår. Ja, just det. Det finns fan en podd som heter det. Jag är munkfarsing. Va? Mm. Att du har sagt det. Jag har inte sagt det. Jo. Det finns en podd som heter Jag är munkfarsing. Eller munkfarsare eller vad fan det säger. Aha. Mm. Okej. Okay. Apropå gegga ner sig. Ja. Oh ja. Du, dessutom så träffar jag ju i Mariestasis träffar jag B. Alfredsson efter matchen för spelar i Kumla. För ett dam skulle möta Arboga. Bra Arboga. Mm, bra Arboga. Okej. Okay. Hur som helst, förutom HF så har även Karlstad dam och herr spelat. Mm. Karlstad herr tar poäng mot AIK borta. Ja, man är lite snopet ändå är ju. Ja, där jag pratade med Mippe och Tom efteråt, och det var som Mippe sa att han följde matchen på sidan, och man kände väl den med 3-målsledning i slutmatchen att men fan, det ska kanske funka där, och sen släppa in något snabbt och till, och då känner man att nej, det kommer inte gå. Ja, det leder ju med 4-7 när det är 7 minuter kvar av matchen. Mm. Och vad jag har på Tom så är AIK ruskigt bra på slutet och skjuter på allt. Ja. Och sen Patrik Hagberg speciellt. Jäklar vad bra han är på att hitta ytor i slött och hitt bra skött med sitt otroligt hård dragskött. Men oavsett om man känner att man tappar 2 poäng, alltså hade någon sagt till Karlstad innan att ni får åka till AIK och få med er 1 poäng hem. Och då är det ju så här. Köper ni det? Ja, det är klart man har gjort. Ja. Ja, det är ju inte dåligt så, men det är klart att det är snopet. Ja, det sviver lite grann när man kanske, leder och tappar. Men ändå, jag menar, det var väl lite som du var in på efter vi tappade mot Lillån. Jag menar, har vi den här ledningen 10 gånger så kommer vi ju inte att tappa det 10 gånger. Nej. Det är klart att det händer någon gång då och då, men kanske 7 gånger hade vi det. 8 gånger. Så jag är fortfarande imponerande av Karlstad. De har inte bara haft en bra start och fallit platsen, utan de har ändå 10 poäng på sina 7 matcher och de ligger på en stabil 7:e plats. Jag tänker inte börja prata om någon slutspel eller någonting. Jag vet att folk där blickar högre än botten. Men det är jävligt bra att hålla sig stabila så här länge. För Helsingborg kommer komma. Dalen kommer komma. Växjö. De är ruskigt bra tränade, Dalen. Ja, just det. Ja, det har ju våra fystränare. Ja, Växjö kommer trampa. Sirius kommer kanske inte heller ligga i botten. Jag vet inte riktigt. Så de kommer bli utmanade snart på riktigt, Karlstad. Men fortfarande är jävligt imponerade. Men Adam Kolling. Jag tänkte säga något... annat som är jävligt imponerande, skytteliga-ledaren Adam Kolling. Ja, han ligger ju liksom för folk som, jag menar, Alex Galante Karlström och Martin Östholm. Leder alltså inte poängligan utan skytteligan på sina 12 mål. Ja, men det är faktiskt riktigt jävla imponerande, det är ju ingen snack om det. Frågan är, kommer Johan Samuelsson vinna poängligan i ett av seriens absolut sämsta lag? På 3 plus
98. 3 mål, 14 assist eller så länge. Ja. Alltså, vem passar han till? Men, i Granlund som kan göra mål? Till, jag vet inte. Till all. Han måste ha haft en ass till varje gubbe. Ja, förmodligen så är det mycket solo och så drar mål åt den, så lägger han över runden upp ett mål. Eller skjuter på folk. Ja, kan ha. Nej, luktar MVP. Oh ja. Och häftigt i alla fall. Karlstad dam då. Pixbo höll matchen ganska jämn, va? Ja. Och Pixbo är bra. Det är serien det. 5-3 blir det till Pixbo. Och det är väl... Det får man säga bra, för Pixbo ska de inte slå. Nej, nej. Du kan inte budgetera in några poäng där, utan hålla ner målskillnaden så mycket som möjligt. Och det får man säga att de är bra. Sen så kommer de ju slå något topplag då och då. Absolut. Ja, det slog ju Ixu, för fan. Men man ska inte budgetera med de poängen, utan det ska bli bonuspoäng i så fall. Oh ja. Division 2. Hur intressant känns det? Någon match som vi skulle vilja... Fan, tvåan känns mindre och mindre intressant. Ja, men det är bra tvåor. Vi borde åka och se. Ja, ja, jag vet. Det sa vi ju i fjol då, men... våran elaka slugbror Edebäck vinner 9-7 mot Nilsby hemma. Ja. GS Hultsberg 9-8. Det är en sån match som Hultsberg tycker är kul att spela. Då gör de det bra. Ja. Karlskoga slår Skoghall 6-5. Känns som att ja, men då vet man ungefär hur bra Skoghall är i år. För nu har de varken liksom pikat eller dalat speciellt mycket. Nej. Utan de ligger på en stabil mittenplats. Mittenplats, ja. Vilket Karlskoga ju också gör. Eller ja, de är och nosar. Men GS och Skatcher är ju fortfarande... Ja, det kommer ju att trampa iväg. En bit framför. Degerfors vinner en viktig match hemma mot Åmål. Ja, hur går det sig då? Ja, men det är hemmamatch vid mot Åmål. Ja, Åmål skiter i det då. Ja, men det är i alla fall mycket, mycket bättre chans att slå Åmål när man spelar på hemmaplan och bortaplan. Ja, men ruskigt, ruskigt viktigt för Degerfors. Och Skatcher vinner hemma mot Karlstad IBF Ungdom, alltså Sjösta. Ja. Planenligt. Det betyder att alltså Sjösta är fortfarande i botten tillsammans med Degerfors på 3 poäng. Du säger alltså Sjösta. Edebäck, 6 poäng. Kommer de klara det här? Det har ju en otrolig fördel. Det har gått 5 matcher, så vi får lugna oss lite grann. Ja, men det har ju en otrolig fördel i på sin hemmaplan. Mm. Det är klart som fan att det är jäkligt svårt att åka på spelet. Men ja, det beror ju på hur länge det håller i grabbar då. Mm. Ja, vi får följa upp det längre fram sen. Vart är Vilma idag? Hunden? Nej, hon har poddförbud. Ah. Hon får inte vara med längre. Först vi har skaffat tofflor åtna. Okej. Okay. Det har chefstränare så... Alexander Hellqvist. Ja, just det skrev han. Ja, just det. Ja. Ah, fan. Hon är nere hos mormor nu. Okej. Okay. Trevligt. Fråga Mackan. Ja. Kommer du åka till Varberg och se Varberg väse? Nej, där kommer jag inte. Var det mer? Det var inget mer. Vad rolig grej ändå. Vänder han lyckas så. Om han gör någonting, det ska ja, det gör han. Han gör någonting, han skapar ett stort intresse runt väse. Ja, han gör det. Han lyckas ju att det är många tweets skriver in till Eskelinden, va? Som han brukar skriva till. Ja, det var Kimmo som tog det. Ja. Nej, men det är ju kul, för Varberg har ju Ogvets startup ett, alltså, det är klart att det är ett Ogvets-lag. Ja, det är klart att det kanske är ett lite värre lag nere i Varberg. Jag menar, det har väl hur mycket SSL-matcher och VM-guld och SM-guld och allting liksom på meritlista där. Men det är väl alltså lite snarlika projekt, kan man säga. Nej, det tror jag kanske det. Inte alls. Nej, skitsnabbt. Varberg är ett jävla Ogvets-gäng som tycker det är kul att lira. Men vad fan, det var ju som Kimmo skrev. De hade funderat på att åka på cup eller vad. Nej, ställ upp i DM. Ja. Men då insåg ju folk att det var matcher en hel helg. Ja. Och det gick ju bort direkt. Ja, det är klart. Ja, nej, det var dumt. Det är ett mer seriöst projekt i väse, oavsett vad man tycker om det. Ja, jo, men det är det ju, absolut. Det är ju bara tjo och kim och... Ja, det spelar bara för att det är kul, ja. På skämt i Varberg. Ja. Sen att de är så pass meriterade där, så att de får mycket medial uppmärksamhet. De hade fått en hel sida eller ett uppslag eller någonting nu sist där nere i Hallandsposten. Ja, de har ju fått en uppslag i Sportbladet till och med. Ett uppslag? Ja, eller uppslag, de har ju fått en liksom stor, de har ju fått en rubrik och en egen artikel. Ja, på nätet. Ja, ja. Det är bra. Ja. Nej, men kul initiativ, definitivt. Ja, ja, absolut. Något annat som är kul, Mackan, vad är det? Jag vet inte. Boxplay. Boxplay. Ja, det är det. Vi släppte in vårt första mål i boxplay. Mm.
Jävla skit. Han skjuter tunnel på mig. Eller... Ja, det är du. Ja, det är du som släpper förbi skottet. Ja, det låter förvånad som att du inte visste. Och så tar videoanalyserar det här och så. Ja, det är du. Ja. Ja, det var jag. Han sköt tunneln, den jäveln. Ja, det är sånt som händer. Vi börjar på ny street direkt efter. Yes. Kaffekaka. Moderkaka. Nej. Absolut inte, men vad fick vi? Fick vi 8 i rad? Ja, 8 i rad. Det är fan bra. Ja, vi ligger på 90%. Mm. Så det är helt okej ändå. Nej, men boxplay är kul, absolut. Derby är en roligare. Mm. Vi har derby på fredag. Det har vi. Arvika. Vi ska till Lejonkulan. Om vi ska. Ska vi träna med mindre sarg imorgon? Mm, är det en minneplan där? Ja, den är inte fullstor. Det kanske han... Nej, det är han inte. Nej, det är han inte. Nej, men det ska vi inte. Jag tror den saknar typ en meter åt varje håll. Ja, det gör han nog fan, det stämmer det. Så den saknar bara typ en halv sargbit eller någonting. Har vi någon skyld på om vi förlorar? Absolut. Det är det som är det skön. Jävla kul det ska bli. Älskar de inte Arvika. Mm. Älskar rött. Vad, om vi säger så här, man brukar skämta om och säga, ja, odds på det och det är 1-0-2 liksom. Mm. Icke spelbart. Vad kommer hända? Vad är inte spelbart? Nej, men inte spelbart. Gustav Alisson är en tvåa. Det är inte spelbart. Inte spelbart? Nej. Är han back eller center på fredag? Mm. Nej, men det vet jag inte. Det beror på hur skadeläget ser ut. Mm. Och de har säkert... Men det, han har ju spel bakom på och sånt. De har säkert folk tillbaka nu. För jag skulle kunna tänka mig att de som har hållit igen lite grann har gjort det för att man vill vara med i de här matcherna. De absolut roligaste fighterna. Absolut. Och möta Hibs, det är en jävla rolig match. Oh ja, få förunnat. Herregud, vilka matcher de spelar mot Hibs. Mm. Sätter oss själva på pedestal, så det är äckligt ibland. Men de borde tycka att det är lika roligt med derby som ja, det är klart det är. Och framförallt hemmamatcherna med den publiken och fredag kväll och allt vad det innebär. Det är klart att de också älskar det här. Ja. Arvidsson utvisad, inte spelbart. Mm. Han brukar alltid åka ut mot oss. Även fast han inte gör något fult eller spelar speciellt fult eller är arg, så lyckas han alltid på något vis att åka ut mot oss. Har du sett en match där Gustav Arvidsson inte spelar fult eller är arg? Ja. Ja, ja. När då? Nej, men jag har sett många matcher. Jag kan inte ta några exempel just nu, men det är väl klart. Ja, det har jag väl gjort. Han är inte arg helt. Ja, nej, men han är ungefär som mig i spelen. Det är inte alltid vi är arg. Det kommer ske. Vad kommer mer ske? Enis kommer film. Danne Spik. Inte spelbart. Persson, tunnel på Elias Hallström eller Marcus Pontusson. Är det spelbart? Ja, jag skulle säga att det är spelbart. Men oddsen behöver inte vara skyhög på den. Det jag behöver inte vara. Nej, fy fan för Persson alltså. Jävla svår greppad lirer. Kommer Vionell Arvikas första line igen? Inte spelbart. Jo, det är spelbart. Ja, rätt så rejält spelbart då. Kommer Lunda i båga? Han kommer bög. Inte spelbart. Kommer Drigger och bög? Han kommer bög. Ja. Jag löver. Jävlar, jag kommer bög. Kommer Dava skjuta från förlängd mållinje? Han kommer skjuta en del därifrån i omöjliga vinklar. Ja. Det tror jag absolut. Nej, men det ska bli kul. Det finns mycket grejer som... Det var lite så här små grejer som alltid händer i det här derbyn. Alltså det är ju roliga matcher, det är fan sällan det är en dålig match mellan Hibs och Arvika. Mm. Nej, du menar tråkiga matcher alltså? Ja, men typ som att när vi mot Skoan i derbyt då. Alltså, händelsefattigt. Ja, exakt. Det var mycket folk, det var liksom upphofsat. Det skulle bli kul. Upphofsat. Upphasat. Upphofsat. Ja. Nej, men det skulle bli kul. Men det, alltså, det sa ju både vi och skolan, alltså matchen, det här kan inte ha varit en rolig match att kolla på, för det händer ingenting. Men Arvika, Hibs, då händer det alltid någonting. Mm. Det är kul att spela. Men får se, vad tycker du själv? Du har en dålig, rätt dålig statistik mot Arvika, va? Mm. Vi vann borta, förlorade hemma förra året. År innan, förlorade vi bägge. År innan. Sen har varit Karlskoga mött Arvika och vunnit. Aha. En hel del. Men i Hibs så har jag en av fyra bara, det är klart att det... Jag har väl en sämst streak mot Arvika, ja. Ja, Hibs har väl haft svårt mot Arvika generellt de sista året. Ja, vi vann ju alltid mot dem innan jag kom upp i A-laget. Mm.
För när jag kom upp i A-laget så började vi att förlora mot Arvika. Och sen har vi gjort det ända till i fjol när vi mötte dem borta. Så det var gött. Det var en skön seger för mig då. Nej, det... Och min match mot Arvika... jag vet inte om det blir så jättespeciellt. Jag vet ju inte exakt vad de tänker att de vill ha för matchbild och sådär nu. Vad mycket folk de kommer rulla på. Hur aggressivt de kommer spela. Om de kommer matcha någonting. Hur deras powerplay kommer se ut. Det är ett lag som har haft lite folk borta till och från. Och som har haft olika powerplay-uppställningar. Och som har rullat på lite olika mängder folk och sådär. Men det är klart att det är en jävla rolig match att coacha också. Utifrån att man vet mycket om deras spelartyper. Alla våra spelare kommer verkligen vilja vara med och delta och bidra. Och man kan hitta på lite olika grejer. Ja, det ska bli kul. Det ska bli helt magiskt. Men mycket folk tror jag. I fjol så var vi... Vad mycket folk var det då? Vi var på en nos på 500, va? 493, eller vad var det? Ska vi se. Eller var det 393? Nej, för fan, det måste varit mer. Ja, möjligt. Jag kommer inte höja exakt, men det var väldigt många folk i derbyt i alla fall. Väldigt många människor där, ja. Ska du verkligen vet du vad de hade i... By the way, vet du vad de hade i kvalet? Ja, det var någonting på 700, va? 700? Var det mer? Jag tror de var 900 i hallen. I oj! Var det så? Ja, just det, var vi som hade 700 nästan. Och 900 vet jag inte om det var officiella siffror, för får de väl inte ta in, men... Vet, när det blev fullt, det visste inte de som satt i kassan. Så de fortsatte släppa in folk som ja. Inte kunde sätta sig någonstans. Ja, det satt ju folk i trappuppgångar och stod folk vid upp i korridorer och grejer. Det var hemskt. Ja, jag orkar inte kolla, det var förra året. Det var mycket folk i alla fall. Det är ruskigt bra med folk. Och jag vet ju redan nu att det finns intresse från folk härifrån att och åka dit. Och titta. I och med att det är en fredagkväll så funkar det ju. Ja. Och HF spelar väl inte heller, så att... Det finns ju bra möjligheter för alla som brukar vilja se Hibs att åka med. Så är det inte så jävla långt heller. Det är bra väglag nu när vi spelar så tidigt. Det är värre att möta dem i slutet på januari när det kan vara som absolut sämst väder. Ja. Men nej, oavsett vad mycket publik och så här, det kommer vara tryck. För det är det alltid. Man kommer inte märka om det är... Man märker inte om det är 400 eller 800 där inne. Nej, jag håller fan med. Det är så pass mycket fokus på själva matchen. Ja. Det är så jävla innigt. Ja, det är det värsta. Man hör inte ut på plan, va, när man skriker från sidan. Nej. Nej, det får du inte ta instruktioner. Nej, det är skitsvårt. För det första är låter publiken jävligt mycket där. Mycket för att vi möter dem på fredagskvällar. Då har publiken är stenfull. Jag är helt övertygad. Och återigen, vi lyfter det varje gång i podden. Och det finns absolut inga belägg för liksom vem som någonsin skulle ha varit i Gurusan. Nej, det finns inte. Men jag vet. Men det är en jävla ljudnivå där in. Vilket är kul. Ja, men det är ju jävligt svårt att höra dig när du står där bort som en idiot och bara står och skriker och garmer och vifter händer. Så det... Ja, vi får väl förbereda innan. Ja, det får vi verkligen vara. Så jag slipper ge nya instruktioner på banan. Mm. Finns det någonting som lockar i övrigt med nästa omgång om vi ser till vilka andra matcher som spelas? Nej, men alltså, vi tänker, vi har ju derby. Det är ju mot Skoghall, mot Arvika, mot Lärsje. Det är Värmlands derby. Och så när det lagar med Tövranen. Vad har vi för mer derby i serien? Vi har ju Kumla Lillån. Ja, Kumla Lillån är definitivt ett derby. Ja. De har ju precis spelat. Ja. Och det är också ett rätt liksom, känsloderby, vad jag har förstått. Ja, det smäller en del. Det betyder väldigt mycket för spelarna. Sen så är det klart att Lillån stor derby är ju mot Örebro. Mm. Men, ja, men då får man jobba på lite grann för att... Ja, det får man göra. Men vad har vi mer? Vi har Västmanlands laga. Ja, Tillberga, Köping och Sura. Är det några derbykänslor i det? I fjol kan jag köpa att jag tyckte när ni mött Västerås i den tredje laga. Att då var det verkligen Storebro och de skulle sätta dit. Men tror du Sura och Köping känner? Det tror jag, för de har väl spelat ungefär samma serie. Mm. De sista åren. Och är väl liksom ungefär jämn bra spelare, ser ut om ungefär samma spel. Eller i mångt och mycket i alla fall. Så det tror jag definitivt att det finns lite rivalitet där. Det hoppas jag att det gör i alla fall. Ja. Tillberga då? Tror du det känner nästan speciellt med Sura? Det var väl mer mot Västerås kanske. I och med att man har spelat inne i Västerås och man kommer från
från utkanten där. Lockar du dig i världens bitterste förening i alla fall? För det ja. Går ju minst av all ja, sin... Ja, precis. De får ju inte varken Skövde eller Linköping eller, liksom, eller någon av de matcherna. Så de hade ju absolut inte velat vara i den här serien om man ser till... till vad ska jag säga, intresse runt matcherna. Nej, det närmaste det kommer till derby, det är ju, alltså om man säger geografiskt då, så är väl typ Lillån. Mm. Men känslomässigt så är det väl nästan Öss och Skoghall, det känner det. Ja, men det tror jag. Sådana matcher som det tänder till riktigt på. Mm. Och det är inte derby, alltså det är inte storebror lillebror, det är ju kusiner någonstans. Ja, men exakt. Sen Arvika, Skoghall, Läsjö, Hagfors, hur liksom all har den där efterbliva kusinen. Eller sjö. Nej, jag tänkte på Lockerud. Jaha, Lockerud. Jag tänkte mer mellan Värmlandslagen hur, liksom, hur upplägget är. Jag kan ju tycka att historiskt sett så, så är det ju Hagfors och Lässjö. Ja. Och så är det Arvika Skoghall. Och det är även de som ligger i själva derbyomgången. Mm. Men de sista åren nu så har inte Lässjö varit med i serien. Och då är det klart att matcherna mot Arvika och Skoghall har betytt mest. Skoghall som kommer ner som storebror. Och Arvika och Hib som har varit i samma serie flera år nu och varit ungefär lika bra. Ja, för en sån som Walter så är ju Lars Fars Filipstad ett större derby. Mm. När han tänker tillbaka. Men för en sån som mig som är från annan generation så är ju Arvika en mycket större match. Mm. Så det är lite olika. Nyfors ligger helt off. Ja, det gör det. Men det är ju Per Olsson. Så det... Vad tyckte han med... Det, var... det sa sig att det skulle vara bra publik i Per Olsson. Vad tyckte han? Var rätt okej ändå va? Ja, det tycker jag. Det är lite träd i hallen, det känns lite luftigt, det känns inte som att man kommer nära. Nej, exakt. Det känns som att man har ställt dit liksom provisoriska läktare. Mm. Det känns lite grann som när man är som kollar på fotboll på ett stort fält med en ditställd träläktare. Men publiken var absolut inga fel på, det var ganska bra tryck. Ja. Stor fin tavla också. Ja, det kör du. Vad heter det? Snygg logo på. Mm, vad heter det? Storskärm. Nej, men projektor. Ja. Mm. Tack så mycket. Ja, varsågod, varsågod. Nej, men det var helt okej. Bra, liksom, proffsigt skött arrangemang med publikvärdar som kom och mötte och som var tydliga med vad som gällde. Och så det, ja, men det har de bra koll på. Ja, ja. Det var... Inte bara för att vara nykomling utan det har de bra koll på. Det finns flera klubbar här som har mycket, mycket sämre arrangemang. Gud ja. Inga namn nämnda, inga klämda. Och som du sa då, om det finns några intressant matcher i nästa omgång, finns det verkligen det? Alltså, Tillberga Köping hade jag inte betalt för att se. Nej. Kumla Lockerud. Men Tillberga Köping vet jag inte vad han är. Det är Lockerud Tillberga. Men jävlar, jag är på fel omgång. Ja. Läsjö och Kumla hade jag inte heller betalt för att se. Nej. Köping Perås hade jag inte betalt för att se. Nej. Arvika Hibs har betalt. Sura Lillån. Nej. Jag skulle aldrig betala för att gå och se Sura. Kan Skoghall gå på en nit mot Nyfors? Nej. Nej. Jag ser ingen anledning. Lockar du Tillberga? Ja, men det var ett tråkigt lag, ja, i varje match här, visst, känner jag. Visst var det där. Det var inget kul alls. Däremot så tre fredagsmatcher. Det är kul. Ja, vi får lite konkurrens. Om publiken i Värmland kanske. Ja, Lasse Kumla. Lasse Kumla spelar. Ja, det kan vi få. Nej, men den här omgången känns, förutom vår match, det är inte som att jag följer någon speciell match där jättenoggrant. Nej. Det är väl nästa. Nästa vecka är ju veckomgång. Nu ska vi se, intressant. Mm-hmm. Lillon spelar torsdag lördag. Okay. Stor fördel Arvika skulle jag säga. Ja, ah, de spelar onsdag lördag. Ingen jättestor fördel, men det blir väldigt tätt matchande. Nyfors får också spela torsdag lördag. Det kan de inte vara helt nöjda med. Ja, om vi släpper den då. Vi har ju en liten ny podd då. Ja, gå på då, så vi kan diskutera. Har vi något mer? Frågan hur vi gör då den veckan om vi kör i träningarna menar du? Nej, men vi har ju matchen på tisdag, då kanske vi ska podda efter matchen. Ja. Med, ja, ska vi bjuda spelare? Ja, vi kan bjuda med någon skön gäst. Har vi någon skön gäst i Läsjö?
Ja, det går väl lån, men från det beror ju på hur det går, vill jag påstå. Är det så att vi får torsk i den förstryka den matchen, kanske vi inte vill ha med någon gäst? Nej, och jag tror inte att det blir någon podd om vi förstryker heller efter. Vi får se om det blir en podd efter den här matchen helt enkelt. Det ordnar sig. Ja, det gör det verkligen. Men jag tror vi har varit rätt så sega och tråkiga av det. Har det? Väldigt mycket fakta, väldigt lite garv, alltså lite matkoma-podden. Jo, men det är frukostpodd. Jag tycker, ja men jag gör så här då. Lyssna inte på det här när han kommer ut. Lyssna på en i mörra när ni sätter er och äter frukost. Så känner ni er i sammod. Det tror jag kan ha bra inverkan på podden. Tror du inte? Ja, och där får vi nästan klippa in i början så att de inte lyssnar på podden och sen får den informationen. Ja, det är sant. Det är ju inte så mycket värt att äta. Nej, men har vi någonting att se ihop med? Har det hänt något annat? Nej, det har ju inte. Alltså, jag tycker det är tråkigt överlag. Mm. Alltså livet. Nej, inte nu igen. Skärpning. Ja, okej. Nej, det är kul att leva. Nej, men annars det man kan nämna i övriga innebandy i världen så här, det är väl att det är lite distriktslagsläger nu. Mm. Då det håller jag på att glömma, för vi har faktiskt fått med spelare i världen, ja, som har Berlin, och just det ska lyfta. Exakt. Det har ju varit läger nu den här veckan, eller är läger. Mm. Idag och imorgon kommer flickor respektive pojkar 01 att ha läger, alltså 14-åringarna. Brorsa. Ja, broren är förmodligen på läger imorgon. Ja. Och igår och förrgår så har tjejer och killar födda 00. Du har? Ja, precis. Jag har tjejerna där, 15-åringarna. De har haft sina höstläger. De kommer ju bilda världslag nästa säsong. Det har även varit läger för 99-gänget. Killar som hade... Nej, nu ska vi se. Nej, tjejer. Tilda de var iväg på läger i... Pojkar är redan uttagade. Killarnas lag är uttaget och tjejerna hade läger i måndag, så var det. Och där har vi med 5 spelare i Frips. Mm. De var de 3 norska då. Ja, precis. På killsidan nu pratar vi om i SM-truppen som blev uttagen. Exakt. Både Stian och Håkon och Ludvig kom med, vilket jag inte trodde från början, får jag säga, för att det nej, var ändå, tror inte jag hade. Det var ändå 3 backar som nästan skulle slåss om och peta bort varandra. Jag trodde väl att någon av dem skulle komma. Ja, men exakt som du säger. Jag tror nog att det skulle peta bort varandra. Men det tar ju längre tid också att komma igång än vad det gör i ettan på gymnasiet för någon som kanske bor i Hagfors redan. Så att alla 3 lyckas få så bra start på året så att de kommer ett värmanslag redan nu tycker jag är jätteimponerande. Oh ja, och det är ju en väldigt bra kull. Får vi ja, det blir det. 2 liksom, så det är ingen skitkull de kommer in i heller. Så jättekul för dem, och sen även för Marcus Nilsson och Alvin Råd. Oh ja. Som tog sig med. Som inte var med i fjol. Nej, heller. Precis. Så det är ju väldigt kul. Och det är att det ska bli extra jävla roligt att följa SM-et nu. Mm. För 99, dels att det är första 16 SM-et. Ja, det är det. På ruskigt länge i alla fall. Förr så spelas ju 16-18 SM. Men på väldigt länge så är det... Och det hoppas vi att det blir igen. 16-18, det vore ju väldigt intressant för 16-18. Det vore jävligt kul att se ett 18-års SM. Ja. Det vore riktigt, riktigt spännande. Men ja, än så länge så är de här vi kan följa. Mm. Tjejerna verkar det gå bra för. Jag var inne och tittade lite snabbt bara. Men där har vi också med några stycken som har chans att ta sig med. Den truppen tas väl ut snart, tror jag. Hur går det? Väldigt få spelare som ska bort. Jag tror de är 24 nu. Jag tror det är 2 målvakter och 2 utespelare som ska bort. Aha. Vi har väl... Ska vi se, vi har 2 väl... målvakter som ska bort alltså? Ja, i och för sig. Det beror på om de åker med... 3 eller 2. 2 eller 3. Men det är ju Linköping, va? Ja, det kanske har bara åker med 2 då. Jag tror att de kanske har målvakt på hemmaplan i så fall. Det är möjligt. Och i så fall så är det 2 målvakter och 2 utespelare som ska bort. Ja. Vilket betyder att vi... För vi har väl... Har vi bara utespelare med? Eller är det någon målvakt? Nej, vi har bara utespelare. Ja. Då är frågan om alla kommer med där. Men det får vi se när den tjejtruppen kommer ut. Det är väl inte så jättelångt kvar. Vi har även varit ner och informerat lite grann om gymnasiet faktiskt. Innebandy gymnasiet här. Thomas var nere och surade lite igår och i förrgår. Och jag ska ner och prata med åtterna nu om någon timme. Vart ska du då? Tingvalla. Gymnasiet. Nej. Vad är det? Jag ska frukostkomma till Tingberga. Ja, Tingberga. Tingberga. Ja. Nu är du idiotpodden. Jag ska till Tingvallahallarna och informera om Hagfors innebandygymnasium. Okay. För årskurs 8 som är på läger med Värmlands innebandyförbund. Ja, just det. Självklart. För vi har det kan vi nämna på podden. Det kan ju finnas någon
årskurs 9 som lyssnar. Vi kommer ju ha prova på dagar på innebandygymnasiet. Mm. Då får ni lov att cykla upp. Tisdag 10 november. Släng iväg ett mejl eller hojta till på Facebook, Twitter med ett sms eller vad som helst. Det bara dyker upp om man går i årskurs 9. Titta vad vi har för oss på gymnasiet här. Ja. Det kommer bli jävligt roligt. Så då Boris var på direkten igår? Ja, vad gjorde han i Hagfors? Jag vet inte, han var väl här och tippade. Ja, han åkte nog upp hit och tippa. Jag antar att vad jobbar han med Boris? Är han hantverkare? Nej, fan dålig koll. Han känns som en hantverkare, va? Rörmokare. Nej, för fan. Jo. Budbil. Nej, jo. Han är rörmokare. Nej, Boris känns som en riktig budbils... Vadå budbil? Kille. Menar du då? Men som kör paket åt folk. DHL, eller? Ja, men typ. Nej. Vadå, nej? Boris jobbar rörmokare. Riktig budbilsaura. Ja. Har han en blodpuddingaura då? Nej. Nej, det har han inte. Boris kan laga mat. Nej, det tror inte jag heller. Sånt skiter han i. Det är viktigt för Boris med sambo. Ja, som för många. Ah, ja, nej, men ska vi runda av det här? Jag har ingen veckans Pontusson tror jag heller. Jag går i stå på det där. Jag har en halv ost- och körvmacka jag måste få i mig innan jag klipper podden fort som fan och åker ner mot Karlstad. Ja. Så vi får wrap this thing up. Mm. Avsnitt 62. Mm. Är vi kapplockor ut podden snart eller har de börjat podda igen? Den man i hus. Ja, det vet du fan. Jag tror jag börjar på det igen för Skogal påstod ju att det blir hånad innan derbyt. Ja, just det. Jag så jag tror jag börjar på det igen. Men då också ser jag att in på Twitter. Jag vet inte vart det lägger uppåt. Du får gå in på YouTube och kolla. Ja. För prenumerera. Jo, det är klart jag får göra. Men vad tänker jag på? Det är Nanny Hibb som har hatt oss, eller hatt nummer 62. Vem fan är det? Kan det vara Oskar Björkdal? Ja, men 62an fanns. Ja, i den vit direkt. För det är någon junior som har haft det också. Ja, vem fan är det? Jag vet ju vem det här är. Kom igen nu, drygar. Är det Li? Sebastian Li? 62. Vad? Ja, skitsamma. Ja, vi kommer ju få en liten tweet. Ifrån vem har du tänkt då? Da chilla. Ja, da chilla. Ja, nej, men skitsamma. Vi bryter det här. Vi stänger 62an. Pratar mer om derbyt nästa vecka. Hej då. Och så säger vi tack för oss. Ni har lyssnat på Hibbspodden med mig Niklas Andersson och mig Marcus Månsson. Ha det gott med er.